Mendes. Första finten är bra. Och bollen går in. AIK tar ledningen med den 17:e minuten. Joe Mendes. Om en del i spelet hos Sabo Bakari, men i straffområdet. Oerhört giftig. Mm, och Hugo Larsson hittar också en väldigt bra position i första läget. Han söker sig, väntar. Sen sticker han ner och sätter den insticket sen så ligger. Titta på det igen. Ja, tydlig hans. 3-1 där med Stefanelli och bollen, eller handen är ju ut från kroppen. Han gör sig inte. Över axeln är också något som ska bedömas här. Mm. Och det är väl gränsfall om den är det, men den är... Nej, jag tycker att det är straff. Här är det Malmö som vill ha straff i den här situationen. Bra ut i första läget av Kimpioka Diawara. Kommer ut sent här, och får vi se vem det är som går på den. Kommer ju bakifrån och tar honom där. AIK leder med 2-0. Sebastian Larsson från